nu är jag hos Roland här, och han var här idag och håller på med bilen, och så han är jätteduktig och jättekul att hälsa på igen. Så att nu tänkte jag då att nu är kommande gången till att säga att jag ska bjuda Roland på lite bulla här, tänkte jag då. Det var så att jag, hemligheten som jag sa innan, jag vann ju jordgubbar och apelsiner och sen vann jag ett paket med bryggkaffe och sådana i vanliga. Men sen passade jag på att ta en sån här en liten plastpåse med 4 hembakade bullar, så jag tänkte, wow, kolla. Oj, det är så iskoffe, eller vad heter det? Ice cold. Ja, har du några glas och så? Cappuccino. Ja, så jag har ju liksom hembakade bullar här då, så jag tänkte, det är jättekul att få bjuda på det då. Och då har du någon mugg eller sådär? Jag har det. Ja, det där har jag smakat iskoffe faktiskt. Men det måste ju se ut att vara riktigt gött. Jag ska ta fram lite bulla här, ska vi se. Ja, det var ett perfekt. Nu får Ola lite fika här då. Liksom hembakt bulla, så fick jag lite iskoffe här. Men då, så att jag passade på att tömde den här. Det var lite slatt kvar vatten där. Så har jag iskoffe där idag. Så att då, och så. Va? Ja, just det. Vi var på Dorcas idag. Ja, för det var jag vann ju vanliga bryggkaffe också, jordgubbar och sen apelsiner. Ja, det var väl bra. Ja. Kolla där, det skrott mot de bergen. Kanske det kommer regnskur här, får se. Ja, passar det, kommer nu ett tag. Passa, de var riktigt goda, de här bullarna, och ice-coffet var ju supergott. Mm. Så sen hade jag apelsin också där, så att Rolas mamma fick en apelsin då istället för buller. Hon ville inte ha någon bull, men hon fick en apelsin med mig då, så här, kul. Så jag får lite extra vitaminer. Apelsinerna är så himla goda, så saftiga ju. Karamell, socker, sirap. Ja. Ah. Är det någon komponent som ligger där på marken, den där lilla eller bangula där? Som, eller någon bangulgrej där, någon? Justera inte, står det på. Aha, justera inte. Ja. Mycket så. Ingen aning var han kommer ifrån. Nej. Okay. Perfekt där, för jag har en fika på oss. Mm. Alltså, vad gott det var med iskoff. Alltså. Mm. Jag tror att det har duktigt det förut. Men de har ju det på Ica ju. Mm. Så jag sa, vi ska ta fram och köpa den. Det är du beredd på den? Mm. Fick du den i Moa med, sa du? Mm. Det borde finnas sån uppe här också säkert. Hoppas det. Du brukar ju handla på Ica-siljan. Mm. Jag ska spara lite slatt i sen, tänkte jag. Det var ju urgott alltså. Fast det var gott det var. Ja. Jag gör så här, tjopp. Har vi den lite senare. Så nu har jag jordgubbar här kvar. Apelsin och sen bryggkaffe. Så att det luktar så gott när man brygger kaffe, tycker jag. Ja. Jag trodde det skulle komma en stötskur här, det var därför jag körde in en liten bit här, så har jag valt skott i bergen där. Ja, det kommer lite droppa fram och fram. Ja, det var riktigt skönt ut att åka så här på eftermiddagen och så. Mm. Ha det bäst. Det är en sån som inte jag tänkt på, den där vindkraftverket där borta faktiskt. Jag ser, jo, kolla. Det syns riktigt bra där. Jag ser, det har inte jag lagt märke till förut. Granneberg. Va? Granneberg. Ah, Granneberg. Ja, just det, det är där som det finns flera stycken, va? Mm. Ja, just det. Ja, just det. Och jag har varit där förut en gång. Det var kul att fixera också, där ska jag se. Sådär. Ja, så att jag hjälpte till att spela lapplissäsong idag då. Så jag körde den där fribiljetten, och så körde jag glöm mig bort i kära fisken som heter då, och i tre takt, och sen körde den i sal på barnsjukhuset då. Så att den har jag två versioner då.
Precis som ett Alva då. Hon var sjöng där i Salem förut och så. Nej. Som sjöng i Salem där då, så då var jag den, körde hon i mat. Jag ser det hemma då som min släkting har haft förut då. Och den sjunger och sen finns det en annan variant då, den där äldre då. Dan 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 med den varianten då. Så jag gjorde potpurri på båda två då, så jag började med den andra först och så gör jag den sen där. Passa, vad fint det blommar. Maskrosorna kom ju fram fint också. Oj, så där. Ja, de. Och där precis bredvid det där. Det var maskrosor precis. Ja, fan. Ja, det första man brukar vara blind på ögonen, man kan säga. Mm. Så där. Ja, de är fina. Mm. Så där. Oh. Ha det bra allihopa, Filip. Ha det bäst. Ha det riktigt bäst, ha det bra. Hej. Nu är jag på väg lite ärende här åt Roland då, för han har hållit på att mecka med bilen där så att han får mig om vi vill åka iväg och köpa så här dubbelkomponents epoxylim då, så att det är självklart att jag gör. Så nu är jag på väg till bildelar och ska köpa det då, så att kolla upp en annan grej om någon sån här torkshylsnyckel då till någon Citroën där. Så ser jag väl finns där, så att och tjusigt med bergen där och solen där. Så att nu ska jag åt det hållet där. Så att tjingeling så länge. Jag stannar till här lite grann på väg bort. Det var så fint bort i bergen när man ser att det är sådär mörkt liksom. Så här riktiga regn, tunga skyar i skyn. Tjusigt här, man ser. Så nu har jag varit och hämtat det här epoxylimmet då. Som man ska ha, så att då har jag satt ner i den här väskan här bakom faktiskt. Den här bakom, den där. Så att nu ska jag bortåt där nu då, så en bit till, så att hej. Man får ta en benstacka här. De här väskan, fick jag inviga väskan lite grann. Så nu har jag köpt, här ska vi se. Tror jag kvittar också här då, ska vi se. Nu blåser vi kvittet där. Typiskt alltså. Jag ska se inte vad det är. Det blåser inte så mycket då, sånt här. Så det var sån där dubbelkipok. Så det är 129 spänn går sån här på. Så. Jag ska se. Här ska vi se. Det var det här du menar, va? Så att jag, han hade ju lite plockat fram det här då, så att jag hörde det där kvittot också där. Ja, kvitto. Ja, tack. Ja, kvittot, det kvittar sig. Perfekt. Ja, epoxy där, det är ganska starkt det där, va? Ja. Oj, det torkar på 5 minuter bara. Oj, ja. Det är skitbra, det är 2 komponent. Ja, just det, ja. Jag har köpt med sådana här förut, men förr i tiden så var det så att lösa tuber 2 stycken nu. Ja. Men det är mycket bättre då, när jag sitter ihop liksom, man bara pressar så kommer det liksom jämn blandning för båda två liksom. Ja. Så det är superhäppt. Blandar du till och med? Wow. Ja. Ja, men det var väl bara sådär. Jag ska se. Det är så här lite tunga regnmoln här borta i bergen. Ja. Vad är det för bil då? Stående så den där vita Volvon. Är det någon som ska skrotas eller? Den där silverfärgade Volvon här på sidan. Är det någon som ska skrotas eller? Chilling. Roland har kämpat hårt här med den här skruven som tar fri där i dörren där då. Liksom det är liksom en skruv som går in i dörren där liksom. En skruv som ska rita på något vis då, som är lite besvärlig för ditt. Så jag hoppas att det ska gå bra för ditt den där. Men vad fan? Och jag hade Roland, han mässade bild på en åt nav där liksom då, så råkade det ligga precis i kanten uppe på skärmen, så då bara startade jag igång där fönstret till mässen istället då liksom, så fick lov att ha bort den där plompen där.
Är den besvärlig skruven då? Ja. Vad är det för hål här egentligen då? Här nu tänder lampan, nu ska jag se. Begriper inte vad det här hålet ska vara till. Det är ju lite djupdykning här, ser jag. Inne i mopeden här. Kanske vi hittar en skatt här. En skattkista i miniatyrformat. Nej, jag tror inte det. Så vad sjutton är det här för någonting egentligen? Ingen aning. Ja, det får förbli en gåta så länge då. Jag har faktiskt tål. Så att jag måste fasta med lillfingret här, så lyckat. Ja, jag får släcka lampan och spara på batteriet här, ska jag säga. Vad är klockan egentligen? 17.38 är klockan. Och nu klickar det precis, nu är 27% kvar batteriet. Det ska räcka ett tag till och så ska jag stänga av lite grann. Hej så länge. Ha det bäst. Vad kul att det gick bra att du fick titta den här skruven. Det måste ha varit besvärligt det där, va? Ja. Hör du, då får titta sen. Kom in bra gängen där också då. Men vad du ska limma med epoxylimmet sen och sådär? Den här. Jaha, den där grejen där. Där borta är det som en grej som har gått av den vita grejen där. Åh, oh, just det, den som har spruckit sönder där. Är det till någon vea? Just det, handtaget där på dörren. Ja. Oh. Ja, då sa du. Men det lär ju sitta bra med epoxylim, det är väl. Yes. Ja, men nu måste jag nog stänga av ett batteritål på att ta slut. Så att, ha det bästa allihopa, singling. Ska jag testa nu? Jag vet inte om man kan få sådana gnålljud i bromsen här box. Om man kan få fram en melodi här. Så man kan spela på gnolgnisslet här på bakbromsbackarna här. Ja. Nej, jag ska försöka köra blinkare eller stjärna. Det var lite svårt. Ja. Ja, det gnisslar lite grann i bromsen. Men det... Ja, det gnisslar lite grann i bromsen när man gör på viss sätt. Det syns att det är lite så här mörka moln på himlen. Det var trevligt att hälsa på Roland igen sådär. Och han är duktig på bilar sådär. Så att man ser att det är lite så här... Det kan bli mer regn och sådär. Det är bara bra. Så att det har kommit lite droppar fram och så. Det syns väl på mina glasögon också lite någon droppe så här och så. Men det är skönt. Det känns att det är lite svalare i luften nu. Nu är det sådär på mätaren, lite över 10 grader. Men det är väldigt skönt ändå att bara komma ut och åka så här lite. Jag ser någon som spelar basket där nere, det är kul. Jag skulle varit hit någon dag sen och kasta lite med basketbollen och sådär. Jag köpte ju en sån där... Köpte en ny basketboll förutom, men den... Jag vet inte om det är med ventilen där som gör att den släpper ut luft och sådär då. Det lär väl vara det så att det... Sen köpte jag en annan storlek. Jag tyckte gul färg är så snygg då. Fast jag tror det är storlek 5 på den och 7 på den orange då. Sen har jag någon äldre orange också då. Som jag ser om jag får fram dem i gömmorna. Så att det ska jag väl få snart, hoppas jag. Man ser att det är lite vind som blåser sådär. Man ser på flaggorna där så att det... Nu är klockan, ska vi se. Sådär är klockan. 7:15.
Jag sa ju fel när vissa klockan förut, tror jag, om jag lutar, så jag sa gröna stenar där, men de är röda liksom. Jag verkar säga fel ibland, jag vet inte varför. Jag kan typ säga liksom, ja, nu ska vi kolla i den vänstra spegeln här liksom, så är det höga. Det kan bli så här tråkigt. Jag måste, så, om det typ var mars månad, så kanske jag sa, ja, nu ska se, nu är det april här då liksom. Så att det kan bli lite tråkigt så där ibland. Jag vet inte, jag tänker inte på det liksom, det bara blir så automatiskt. Ja, det brukar vara någon som rättar mig. Men så jag vet inte, en släkt, så men det sa ju april, det är mars månad liksom. Jag visste liksom, då var lite retsamt och sånt i livet. Sånt är livet. Ja, jag ska ta och åka en liten vända här då innan batteriet tar slut. Det är inte många procent kvar här nu. Oj. Det är bara 6% kvar här nu. Så jag stoppar, så kanske det räcker till någon liten film du till här. Hej så länge och ha det bäst. Nu är inte mycket kvar. Jag ska testa här, så jag är på campingen här lite grann. Så att jag skulle ta och testa och åka den här grusvägen fram här. Så när du ska starta ska se om jag kan. Jag gör så här, ska vi se. Det här tältstugan här till vänster då. Så här, vet om jag ska kanske komma upp här småningom, och då verkar som man inte ser och vill hyra sådana stugor då. De är fina, de här små stugorna. Älven där. Första gången som jag filmar en bakledning sen har jag åkt framåt. Det ser jag så här. Här som har köken uppe där. Kommer vi fram här då, ska vi se. Lite gick på den. Det vänder här, ska vi se. Det är en sån där södra eldpalkorgen där. Och lite målat på väggen där då sen. Där ser man anläggningen härifrån då, med fönsterna där och sådär. Andra år så är det så jävla länge batteritecken, så jag räknar väl med att det kan ta slut när som helst. Jag ska ändå hem sen och så är det bara koppla i laddan då, så att står inte på för nu. Lite regn upp i luften. Trevligt att åka här faktiskt, det är väldigt mysigt. Oj, nu ser jag skärmen börja släckas ner här. Så att jag kör väl på här nu då till stoppautomatiskt då. Så att jag säger väl, ja, som jag brukar säga då, har det bästa allihop och vad är de med. Så vi kör väl på här och får vi ta en liten tur här bort över. Det var lite fåglar där på, eller hur? Ser lite regndoppar här i vatten. Väldigt trivsamt här, väldigt fint alltså det. Jag har ju haft folk från södra Sverige som har kommit till att bo i en av de här röda stugorna och sådär då. Man tyckte det var så trevligt så. Glömmer att sitta vid älven och filosofera lite sådär och så. Ja, det är ju perfekt. Det var här borta, det var en slåbord förr i tiden som jag satt och skrev dikter då liksom. Och sen var det mörkt på kvällen sen på sensommaren. Och då stod jag bredvid slåborden och skrev i månskenet. Och det var jättekul. Det var, jag vet inte, jag tror den kanske var längre upp eller så. Men den brann ju tyvärr ner den, så att det var ju synd. Att då blev det den här sända. Det
det är en sån där betonggrida som sitter där nere som jag tyckte att man skulle haft till Västingsbrons slogbord. Det hade varit perfekt att ha den. Då kommer vi här, ska vi se. Jag kan inte filma han som går där nu då. Så att det... så... ja. Ha en fortsatt trevlig dag. Jag kanske inte hörde mig. Kolla vilka fina lövhögar det vart här. Kanske vi kan åka ända runt här, kanske se hur långt vi kommer nu då på den sista slatten som är kvar i batteriet. Det är så otroligt att man kan filma så här med mobiltelefonen bara för att så här. Fantastiska. Har vi en snickerboa här borta? Där skulle jag väl haft en sån här snickerboa faktiskt.